göra sitt arbete då. Kolla in inramningen här i Jönköping där både 41 på vägen. De har laddat rejält, HV71, inför den här matchen. Det är tydligt. Det är bara att hoppas att fighten också håller samma kvalitet som fyrverkerierna och bjuder på samma färgsprakande spektrum. Ja, det var en härlig entré faktiskt HV71 gjorde där. Och de här rökbomberna och annat som är problem annars, det var ju nu bara en fest. Så att, det känns bra. Var säkert på tillstånd också. Ja, det måste jag, tror jag. Vi ser där ett tusental LHC-supportrar som har färdats E4 ner hit för att finnas på plats. Och vi hörde också bakgrunden här, precis ett fyrfaldigt leve för 40-åringen på 71. Det är det man firar, sammanslagningen alltså av Huskvarna och Vätterstads IF som skedde 1971. Det är rekordpublik som vi